Hej och välkommen till den här kortinspelningen av ett webbinarium jag har hållit. Din roman skrivs 2023, Snabbare och lättare med 16 -veckors modellen. Vi kommer att inleda med att jag berättar lite grann om vad vi ska göra nu och sedan så kommer jag säga några ord om mig själv. Efter det kommer du få sju tips om hur du kan göra ditt manusarbete snabbare och lättare. Och slutligen så kommer jag att ge dig ett erbjudande och berätta om den kurs jag lanserar just nu. Där du kan få min hjälp till en rimlig summa och mängder av bonusar för att skriva just din roman nu under 2023. Den första kursen startar den 6 februari. Så vi drar igång och jag börjar med att berätta lite om mig själv. Och du som inte känner mig behöver egentligen bara veta lite grann om mig, tycker jag. Något som gör att du får veta lite varför jag sitter här och berättar för dig. Jag är alltså författare, skrivpedagog och coach och heter Jeanette Nemi. Jag har skrivit böcker naturligtvis, jag är författare. Och, jag är författare till tre böcker om att skriva än så länge och också en antologi som heter Skapa ditt drömliv som handlar om hur man hanterar självsabotage. Och sen har jag också skrivit en del romanmanus och en stor mängd noveller varav fyra är publicerade i olika novellantologier. Det tredje som jag vill att du ska veta det är att jag är utbildad skrivpedagog, coach och beteendevetare. Jag är alltså väldigt intresserad av människor och jag har arbetat med författare sedan 2010 och älskar att inspirera inom det kreativa skrivandet. Den här passionen har lett till att jag har hjälpt ett stort antal fram till sina bokdrömmar och några av dem, mina små hjärtan, ser du här på bild och jag är väldigt glad att du tittar på den här filmen idag, för kanske är det du som kommer att vara på bild här tillsammans med din bokbaby framöver. Jag vill också säga lite grann om min verksamhet. Eftersom jag gillar att inspirera om skrivande så har det blivit många kanaler genom åren. Du kan ha mött mig under lite olika namn. Jag driver podcasten Skrivradion där du kan höra hundratals författare berätta om sin skrivprocess ur olika aspekter. Under pandemin startade vi också upp Bokskrivafestivalen. Då vi tyckte det var trist att inte få åka till Bokmässan och vi planerar att göra det nu under vårkanten igen, så håll utkik efter det. Och så Bokskrivarakademin, det är det varumärke som jag samlar alla mina distanskurser under. Självklart kan du också följa Bokskrivarakademin på Facebook, Instagram eller Youtube om du vill ha skrivtrips via de kanalerna. Sådär, låt oss titta på hur skriver man då ett manus på sex veckor? Alltså det som jag ska berätta för dig under det här webbinariet. Hur gjorde jag för att lyckas med detta? Som du förstår så är jag inte nybörjare, jag har skrivit hela livet och jag har jobbat med metoder för självsabotage som splittring, perfektionisten och prokrastineraren hela livet. Och som jag har kämpat med struktur! På den här vägen så har jag lärt mig allt som gjort det möjligt att skriva ett romanmanus på så här kort tid men också att kunna vidarebefordra den kunskapen till dig och andra som vill skriva sina böcker snabbare och lättare samtidigt som vi dessutom har roligt. Så om du nu är nybörjare så ska du inte tänka att det är omöjligt. Du ska tänka att det är möjligt. Jag vill verkligen trycka på det. Det är verkligen möjligt. Du kommer kanske inte skriva ditt bästa manus första gången men det gör de flesta författare inte. Så du kan lika gärna göra det den snabba vägen. Vad är poängen med att göra det snabbt? kanske du tänker, och det är väl rimligt. Blir det inte dåligt då? Och jo, visst, så är det. Men det är också det som är lite poängen. Många författare säger att jag kan inte skriva bra om jag inte skriver dåligt. Alltså, man måste börja skriva. Det är det som är poängen och det är det som den här kursen också går ut på. Så vad jag har gjort då, det är att jag har lagt samman all min kunskap och erfarenhet till en modell där du får lära dig till exempel sånt som att skriva snabbt, men också att släppa taget och gå vidare. Och framförallt kanske, inte framförallt, men också att ta hjälp där du behöver. För det är många som inte gör det. Och det är den här modellen som ligger till grund för kommande kurs Skriv din roman lättare och snabbare med 16 -veckors modellen. Men först de sju punkter som jag har identifierat som de viktigaste för att du ska göra din, ditt arbetssätt så snabbt och lätt som möjligt när du skriver din roman. Så låt oss sätta igång och vi börjar med en av de viktigaste. Alla är viktiga men fatta ett genuint beslut är väldigt viktigt. Du behöver bestämma dig för om du vill göra det här till den grad att du faktiskt kommer att göra det. Att du kommer att säga nej till saker och ting för att säga ja till att skriva romanen. Ditt vill är jättebra att ha med dig för det kommer att göra att det blir mer lustfyllt om du håller reda på det. Men ditt ska är enormt viktigt. Så fundera på det. Är du, är du villig att göra det som krävs för att du ska, ska skriva det här romanmanuset? Det är en lång uthållighetsprocess. Det andra jag vill ta upp som en viktig punkt, det är att göra en målplan och den ska vara enkel, tydlig, kortfattad. Men det är ju så väldigt mycket lättare att fullfölja en resa om du vet vart du ska. Om, oavsett om du ska resa, bli idrottsstjärna eller författare, eller hur? Du åker ju inte bara till en flygplats, hoppar på ett plan vilket som helst och landar var som helst. Ska du springa ett lopp så är det jättebra att veta hur mycket du ska träna och när du ska träna och gärna också när loppet går, eller hur? Och Det här gäller också ditt skrivande. Så bestäm dig för när du ska skriva, hur mycket du ska skriva och en deadline när du är klar. Den här målplanen den kommer att bli jätteviktig när du börjar vackla. Och jag säger när du börjar vackla, för det är vad som kommer att hända. Det ingår i processen. Här har vi en punkt till, den heter Ta kommando över din skrivtid. Och den här punkten är naturligtvis jätteviktig och den handlar både om att du ska bestämma över din tid, så som, alltså för Ibland så låter vi andra bestämma över vår tid, men att du bestämmer över din tid, men också om hur du planerar din skrivtid, den tid som du faktiskt skriver. Det går att göra ganska mycket här för att få det mer effektivt. Gör en synopsis, det kommer att hjälpa dig. Om du inte vet vad en synopsis är så är det en plan för ditt manus. Och när det kommer till just romaner, vill säga skönlitterär text i ett längre format, så då behöver man ju ta ställning till många olika saker sådär som miljö, karaktär, dramaturgi, själva berättelsen. Och allt det här behöver vi få ner både i synopsis och i manus för att göra det då lite snabbare och enklare. Så det här är en väldigt viktig sak. Precis som din målplan är en ledstång för dig i ditt liv så blir synopsisen en ledstång för dig genom ditt berättande om din historia. Här har vi ytterligare en punkt och den kallar jag för förbered manus. Och Det kan man göra på väldigt många olika sätt. Jag förbereder alltid ganska noga mina manus med sånt som jag behöver, rubriker, formatering och innehållsförteckning så att jag liksom känner att jag kommer in och att jag blir klar och att jag har styrning i det jag ska göra. Det är obligatoriskt jämt. Men den här gången så skrev jag in också den dramaturgiska kurvan och alla vändpunkter och olika scener i synopsis och manusdokument, alltså i manusdokumentet också. Och gissa om det blev lättare. Mycket, mycket, mycket lättare. När det kommer till den här punkten, välj din attityd, så kan du det här redan. Alltså Den attityd som du väljer Den kommer att påverka ditt resultat, men också din resa så att säga under resans gång. Jag kan inte, det går inte, jag vet inte att berätta den typen av historier för dig själv. Det kommer inte att vara hjälpsamt naturligtvis. Och slutligen har vi då den sista punkten som är Skrivkollegor är räddningen. Här har du, det du ser på skärmen nu är eh, skriven skriva familj. Eh, Alltså, om, om man har skrivkollegor som fångar upp en eh, så är det så väldigt mycket lättare. Du kan plocka länken här till skriv www.bokskriverakademin.se och leta upp den eller så kan du bara eh, ta QR-koden där med din mobiltelefon så kommer du också in till skriv. Vi ses i, på Zoom flera gånger i veckan för skrivträffar, coachning och textanalyser. Sånt som gör oss både inspirerade och mer kunniga i skrivandet. Vi har responsgrupper. Att få sin text läst det är viktigt för såväl författaren som textens utveckling. För att talar tala in och utcheckningar som vi gör varje vecka. Det vill säga, vi berättar vad vi ska göra. Vi håller oss själva ansvariga på det sättet, Ta hjälp av våra kollegor och, och sedan så berättar vi hur det har gått i slutet av veckan. Så om du längtar efter kollegor och inte har en rad kollegor runt omkring dig så är du varmt välkommen in i Skriv en skrivarfamilj. Och nu är det då dags att jag ska berätta för dig hur jag kan hjälpa dig. Så om du är nyfiken på den nya kursen som jag lanserar så stannar du kvar nu så kommer jag att visa dig kurssidan och innehållet och vad det, hur det hela går till. Om. Och om de här bilderna innan vi går vidare så tänker jag att du kan också se här att jag eh, går att följa på Bokskrivarakademin, på Instagram, Facebook och Youtube som vi har pratat om tidigare. Jag finns även med Jeanette med på de här kanalerna om du heller vill eh, eller kanske både och. Här har du också LinkedIn där jag heter Jeanette Niemi. Det är ju en lite mer formell kanal, passar bra för somliga. Och sen podcasten hittar du ju alla podcastkanaler men också på Spotify. Sådär, då så, då ska vi gå vidare. Här har du länken till kursen. Den ligger också med i informationen. Det går att scanna den här QR-koden också så kommer du in på den här kursportalen. Så då har jag tagit upp den här kurssidan. Skriv en roman på 16 veckor. Och du kan se länken här uppe www.bokskriverakademin.se, skriv skrivroman och sen är det en kupongkod därefter så att du får halva priset. Är det inte bra så säg? Du kommer också hitta eh, länken i informationen såklart. Nåväl, skriv en roman på 16 veckor. Det är då jag som är din coach och du kommer att arbeta på egen hand. Det här är en självstudiekurs och du får dina uppgifter digitalt. Du får det i bokskriverakademin så har du ett konto och där kommer dina lektioner att komma. Men du kommer också få mejl ifrån mig som påminner dig om att du har kursmaterial där. Och när det kommer nytt material, det gör det varje måndag från och med den första måndagen då och den här första kursen går den 6 februari. Så då, så skriver, då kommer du få ett mail ifrån mig varje måndag som säger nu finns det nytt material att skriva. Här kan du se en film, du kan gå in på den här sidan och titta själv och läsa mer. Vi startar alltså den 6 februari den här första kursen och det är 50 rabatt eftersom det är en pilotkurs. Det står lite grann om mig och mina fina författare som har sagt några ord om mig där så det kan du läsa på själv. Här kommer vi då till en av de viktiga sakerna, nämligen kursens innehåll. Det är förstås viktigt. I den första delen så ligger det en massa olika saker som förklarar om skrivprocessen och den här modellen och du behöver bestämma dig och ja, lite sådana saker som ligger här. De här sakerna är ett bra material att börja med naturligtvis men de är också helt kostnadsfria. Om du tittar här ute på kanten så står det förhands titta på guldknappen där och den här eh, guldknappen visar att du faktiskt kan förhands-titta helt utan att på något sätt behöva betala en krona. Så du kan klicka in och kolla på materialet. Och då kanske du undrar varför har du gjort så här? Jo, hon har gjort så här därför att jag tänker att du... Om du känner dig lite osäker på hur den här kursen är utformad, hur ser den ut? Hur, hur skriver Jeanette? Vad har hon för bilder? Hur ser filmerna ut? Hur funkar det här? Kommer jag att klara det? Eller tycker jag att det är tråkigt? eller Så Så behöver du inte fundera utan gå in och titta och se om du tror att det är någonting som passar dig. Det är redan väldigt många anmälda så att jag rekommenderar det verkligen. Här har vi några möten och det här nu ser du lite så där, för tidigt, det blir en sneak peek. Att det är en del bonusar, vi har alltså tre bonusmöten. Trots att det här är en självstudiekurs så kommer jag bjussa på en del möten. Men mer om det lite senare. Här har jag varit lite lustig och kallat den första delen för Akt för spel. Det är en liten kom igång-akut där man får jobba med sina karaktärer och med miljöerna och bokidéer för att faktiskt komma igång på ett vettigt sätt. Och sedan så sätter vi igång då vecka ett. och det är då som sagt på måndag den 6 februari. Och här finns det då material som till exempel fördjupas sig i modellen, för det har jag sett att det behövs, skapa ett manusdokument och göra en enkel synopsis för din roman. Men också sånt som hur sparar du dina dokument, tips och sånt kring det och sen också flödesskrivningsträning för det är en av de absolut viktigaste metoderna för att skriva snabbt. Och då har jag lagt med de här manusdokumenten och synopsiserna som mallar för att jag vet att det är många som fastnar där. Gud, jag kan inte göra det. Så de får man, man får alla mallar, alla direktiv, alla saker som man behöver för att faktiskt vecka för vecka kunna skriva kapitel för kapitel. Och vi börjar skriva redan i vecka två. så om en vecka är vi igång och skriver på vårt romanmanus. Och då börjar vi enligt den här dramaturgiska kurvan och sen skriver vi kapitel för kapitel för kapitel. Och jag kommer att berätta för dig i varje lektion hur du ska tänka, vilka frågor du ska ställa dig, så att du själv kan avgöra hur din roman ska fortsätta utifrån de här eh, premisserna i den dramaturgiska kurvan. Och sen fortsätter den här kursen så, Du löper på i 9 veckor och vi skriver tre kapitel i veckan. Är det så att du känner att jag hinner inte skriva tre kapitel i veckan då kan du naturligtvis göra det här långsammare. Eh, för att jag tänker inte ta materialet ifrån dig och lektionerna trillar ut när du är klar med en lektion så att det är inte så att du eh, behöver känna dig stressad heller för det utan bestäm dig då istället att du ska skriva en lektion i veckan eh, eller en, ett kapitel i veckan. Eh, om vi säger att det är 2000 ord i veckan så är det faktiskt inte så mycket. Det vågar nästan lova att du redan skriver om du skriver någonting på sociala medier och några mejl, så någon shoppinglista så är det gjort i ett kick. Det är inte mycket mer än ett, ett hyfsat kort mejl. Eh, om dagen alltså. Så det är det. Så när vi då har gjort de där nio veckorna så då vet ju jag att det här, det kommer inte att vara klart här. Dels så är det så att vi inte är klara ens kanske med manusutkastet men det är ganska mycket arbete kvar när vi gjort det här. Så vad vi ska göra då det är att vi, vi vilar om vi behöver det, vilket inte alls är otroligt. Och sen så skriver vi i kapp helt enkelt, så det har vi en hel vecka för. Men jag tänker att det kommer inte att räcka med det eh, utan vi kommer att behöva lite mer att skriva i tid och det har vi i vecka 12, 13 och 14 för. Och slutligen så har du en snabbkurs i redigering. Det här är ju inte en kurs i redigering men jag tänker berätta för dig när du är klar med manusutkastet hur ska du gå vidare då? För det är fortfarande mycket arbete kvar. Dessutom när du är klar i redigeringsfasen så är det fortfarande mycket kvar. Då ska den här, det här manuset bli en bok och då är frågan vad händer då? Det kommer vi också gå igenom. Nu kanske du är nyfiken på vad det kostar kalaset och då ska jag berätta det för dig. Just nu då så är det ju ett, en pilotkurs men ordinarie pris är 1990 för de här 16 veckorna i självstudieformatet eh, och det kostar nu halva priset, så brukar jag göra med piloterna, halva priset så 995 kronor får alla 16 veckor för. Skulle du känna att men jag vill ha lite mer kontakt med Jeanette då kan du varmt rekommenderas att gå in på kurs och handledningsalternativet som du ser här till höger. Den kostar då till ordinarie pris 3600 men nu kostar den 1800 Och eh, vad får du då? Jo, då får du förutom alla eh, lektioner och de här 16 veckorna så får du också läsning av det första kapitlet. Så när vi kommer till slutet och du har redigerat ditt ditt första kapitel så kan du skicka det till mig. Jag läser det, kommenterar det och sen ses vi på zoom och så pratar vi om det så att du har en, en, en bra start för, för resten så att säga. 995 kronor är kanske inte mycket för mycket pengar för alla, men för några är det det och då tänker jag att vi kan också ha ett delbetalningsalternativ. Så om du känner att du inte har riktigt möjligheten att hosta upp de 995 nu så kan du alltså betala 625 Men du gör det i två månader så det blir lite mera pengar därför att det är ett administrativt, en administrativ kostnad på det. Men då betalar du 625 kr nu när du börjar och 625 kronor nästa månad. Så ser det ut. Jag hoppas att du tycker att det låter bra. Om du kommer ihåg så lovade jag dig bonusar, det ska du få. Då tittar vi här. Det här kan man också hitta i förhandstitta alternativet. Där kan du hitta bilderna som jag använt på webbinarium och du kan också titta på de här bonusarna. Den femte bonusen är så ny så den finns inte ens med här. Jag ska skriva in den. Jag kom på den häromdagen. Så den första bonusen är Alltså att du får självstudiekursen din bokidé en steg för steg. Är det också. Jag har skrivit en bok men det här är alltså den självstudiekursen. Den lägger jag till på ditt konto när du anmäler dig. Den kommer att hjälpa dig att vaska fram en hållbar och säljande idé. Det är inte alltid så lätt så den, den är en bra sak att ha i sin kappsäck. Och sedan så, som sagt så vet jag att det här är svårt utan att få någon som helst hjälp så jag lägger in ett synopsisseminarium som bonus två. Vi ses på Zoom. Du tar med ditt synopsis och alla dina frågor och jag svarar så gott det går och dina kollegor hjälper till. Så här kan vi då hjälpas åt att få till bra synopsis och skapa klarhet kring de frågorna som behövs. Och sen en tredje bonus. Det är ett karaktärsseminarium, går till på samma sätt och vi kommer då att... Ja, du tar med dig dina karaktärer så att säga och persongalleri som du också får mall till i, i kursen och uh, utvecklar dina karaktärer där och så um, hjälps vi åt att se vad, vad, då, vad du behöver och svara på dina frågor där. Bonus nummer 4 det var det där på sluttampen när jag sa att när vi har redigerat manus så är vi fortfarande inte klara för nu ska det bli bok och det där är ju, vet, in, vet man kanske inte så mycket om hur det går till så, och det är ju inte inom mitt gebit så då har jag bjudit in Storyfy Publishing som jag samarbetar med, Christoffer när han är förläggare och kommer och berättar hur bokutgivning funkar. Är inte det gött så säg! Och det här var fyra bonusar och du skulle få en femte också. Och den femte är att eh, jag har märkt att eh, det är ett stort sug. Det är många som är inne i kursen. Och jag vill att det ska gå så lätt och smidigt som möjligt för allihopa. Så på måndag eftermiddag kväll eh, klockan 17 så kommer vi att ha ett eh, introduktionsmöte kan man väl säga där du får svar på alla dina frågor. Där lovar jag att hjälpa till så mycket det bara går. Och allt detta, alla dessa fem bonusar plus de här 16 veckorna får du alltså för 995 kronor i självstudieformatet om du känner dig manad. Med det så hoppas jag att vi ses i kursen du får gärna höra av dig till mig um, om du har frågor eller tankar eller någonting på janette så lovar jag att jag ska höra av mig så snart som möjligt. Så ses vi inte på kursen så hoppas att vi ses i något annat sammanhang. Men du är varmt välkommen in på kursen tillsammans med oss andra så sätter vi igång på måndag och börjar jobba med våra manus. Och du, anmäl dig på en gång om du vill för det finns massor av material där som sagt som du kan förbereda dig med. Så innan dig om du är det minsta sugen så ses vi i kursportalen. Tusen tack för att du lyssnade och tittade på denna film. Ha det gott! Hej!